I mig får du en chef som... I mig får du en chef som pushar... I mig får du en chef som... I mig får du en chef som pushar dig att vara modig och testa... I mig får du... I mig får du en chef... Varför är det fast inte här? Sista gången. Nu stryper jag mig själv. I mig får du en jävla chef. Alltså, jag fixar inte det här. Men det är det här jag ska säga. Då var vi klara. Söktjänsten.